I believe you were telling me about your nightmares that you've been having. Skillpoint presenterar recension av Dead Space 2. Det har gått 3 hela år sedan Isaac Clarke till slut lyckades fly den gigantiska likkistan Ishimura i det första Dead Space. Den tiden har han spenderat mindre väl, för när den här uppföljaren tar vid är han tillbaka i samma mardrömsvärld han trodde sig ha undkommit. Den här gången är det dock inte något rymdskepp han befinner sig på, utan en rymdstation, eller snarare rymdstad, kallad The Sprawl, som byggts kring resterna av Saturnus måne Titan. På något sätt har de fanatiska, konspiratoriska och maktgalna Church of Unitology lyckats skapa en ny marker under den tid Isaac spenderat på semester med sina mardrömmar. Mardrömmar är för övrigt ett väldigt centralt tema i hela spelserien, eftersom de ondskefulla markers påverkar ens medvetande på ett ytterst obehagligt sätt, vilket vi lärde oss både i Dead Space och Dead Space Extraction. Det här är än mer tydligt i den här tungt atmosfäriska uppföljaren, där hela spelet i princip kan beskrivas som en enda lång mardrömsfärd. I positiv bemärkelse, det är ju survival horror vi pratar om trots allt. Man måste faktiskt beundra Visceral Games kreativitet i att både mentalt tortera Isaac, likväl som att psyka oss spelare. Stundvis är det faktiskt svårt att veta huruvida allt Isaac upplever verkligen händer eller inte. En poäng med det första spelet var att hålla Isaacs personlighet i bakgrunden, göra honom mer anonym, fram till det storslagna slutet och sammanbrottet. Det har man med fördel frångått här, och Isaacs personlighet är mycket mer i centrum. En slagen men ännu inte bruten man, med en stålvilja att avsluta mardrömmen en gång för alla. Egentligen är allt i Dead Space 2 mer intensivt än i föregångarna. Adrenalinet flödar fritt när spelet både psykar en mentalt och med jämna och ojämna mellanrum slänger intensiva strider i ens väg. Den handfull nya nekromorfer som finns gör att det hela får en större variation. Visst, de flesta rör sig fortfarande zombieartat som magneter mot Isaac i olika hastigheter, men några nekromorfer har utarbetat helt nya förödande taktiker som kräver att man är snabbtänkt och har nerverna på helspänn. Det är heller inte lika mycket rena bossstrider den här gången, utan mer fokus på stressade situationer och större utmaningar. Det betyder förstås inte att man inte stöter på några riktigt otrevliga, superäckliga och stora nekromorfer, men de används mer sparsamt och kreativt den här gången. En av spelets få nackdelar är att det ofta känns snäppet mer linjärt. Det är mycket för att det första spelet använde sig mycket mer av backtracking, vilket nog bör anses som kontroversiellt, men det gjordes på ett väldigt bra sätt i narrationen. Det ökade känslan av att man faktiskt rörde sig på en faktisk och begränsad plats. Men Ishimura var förstås också en mycket mer klaustrofobisk och innesluten plats jämfört med The Sprawl. Så här har man använt sig av andra metoder för att skapa samma klaustrofobiska känsla. Med det sagt, efter att man tagit sig lite mer än halvvägs i spelet, så kommer man att stöta på en gammal vän. Och den där igenkänningsfaktorn kommer till sin fulla rätt då, såvida man spelat Dead Space innan. Kontroll och gameplay i stort är enormt tillfredsställande, med tanke på att det just är survival horror och ingen hetsig första persons skjutare. Menyer och gränssnitt är precis som i föregången geniala och lättåtkomliga. Den största skillnaden här gäller egentligen hur man rör sig när det saknas gravitation. Förut använde man sina magnetskor och hoppade fritt från platå till platå. Den här gången styr man istället runt fritt i vakuumet med hjälp av tryckluft från små ventiler på Isaacs dräkt. Lite desorienterande till en början, men det fungerar alldeles utmärkt, och en större del av spelet än tidigare tar faktiskt plats i vakuummiljön. Visceral Games har med Dead Space 2 tagit det bästa från sina föregångare och skapat någonting ännu bättre, ännu tyngre. Rymdskräck har aldrig varit så här actionpackat och inlevelsefullt förut. Med en fantastiskt väl genomtänkt narration och en bakgrundshistoria vars omfattning i spelsammanhang närmast kan jämföras med Half-Life-spelen, är det bara att vika sig inför det uppenbara. Dead Space 2 lämnar ingen oberörd, och skulle det ändå göra det, är det dig det är fel på, inte spelet.